Det tror jag att jag är. Det är klart vi tar en match i taget, men imorgon är jag redo att spela 90 minuter om det behövs. Vilket tryck känner ni som spelare med tanke på att ni behöver ju vinna för hoppet om att vinna gruppen? Nej, men det är klart det finns tryck på oss och höga förväntningar. Men det är vanligt i fotboll. Vi har samma ambitioner som svenska folket och då är det någonting man får leva med och förhoppningsvis kan vi leva upp till förväntningarna. I think you've grown a lot in my period. What I really like with a football player, if you don't talk about the person, of course Alex is a great person, but if you talk about the football knowledge, the way he looks at football, the way he's able to talk about football and to do the right and concrete things on the pitch, then it's top class. And I think the rest of the team get a lot of good feedback when he's talking because it's spot on regarding football situation.